Tjena Christer! Tack igen en gång. Vi har en 11-12 victory plaster. Som vi ska öppna till dig. Ska vi se vad en sådan kan innehålla. Jag vet inte om jag har öppnat många sådana här tidigare. Faktiskt. Ja, kanske ingen alls. Vi provar. Rookiekort. Mark Katic. Game Breaker, Brad Richards. Och tjena, vi har en Victory Rookie Black. Nej, MVP. Cody Hodgson. Hon kanske är svarta allihop, jag är lite osäker på den. Men den stack ut den här. Rookie Paul Postma. Stars of the game. Eric Staal. MVP på Jordan Eberle. Thomas Vinser, rookie. Game Breakers, Jerome Iginla. MVP, Nathan Horton. Andrei Zubarev, rookie. Zubarev. Stars of the game, Marc-Andre Fleury. MVP, Ribeiro. Colin Greening, rookiekort. Game Breaker, Jeff Skinner. Rick Nash, MVP. Carl Klingberg. Thrashers rookie alltså. Gott är det. Jag tackar Christer. Filmen kommer upp nu direkt.